Och för att ta reda på vad som händer i de här oklara områdena, då får vi gå vidare nu. Nu har vi gjort vad vi kan för att vi får fram allt vi kan få fram från funktionen själv. Nu behöver vi titta på funktionens derivator och se om vi kan få fram några kritiska punkter och implikationspunkter och sådär. Så låt oss derivera funktionen. Så vi deriverar. Tanken är att vi deriverar och så ska vi försöka hitta nollställen till derivatorn. Så om vi deriverar, vi har f av x, och då kan vi använda x genom 2 plus 1 plus 2 genom x. Och så deriverar vi. Vi hade ju den här funktionen såg ut så här. Jag missade en förkortning här. Den här grejen kan vi skriva som 2 genom x istället. Då. 4 genom 2 är 2 förstås. Okej, okay, och då kan vi ju derivera den. Det här är ju ganska enkelt att derivera. Det är bara den här biten. Den här är ju 2 gånger x upphöjt till minus 1. Kan vi skriva den sån så. Så när vi derivera så får vi en halv. Ettan försvinner. Och så blir det ju, när vi deriverar 2 genom x så hoppar minus 1 framför. Och så drar man bort 1. Så att det blir ju en halv minus 2 genom x kvadrat. Det är derivatan. Och då kan vi ju skriva den, sätta den på gemensamt. Råksträck genom att multiplicera upp och ner den första termen upp och ner med x kvadrat, så det är x kvadrat minus 2, ja den här får vi ju multiplicera med 2 upp och ner, så det blir 4 genom 2x kvadrat. Så kan vi skriva om den. Så kritiska punkter då. Ja, det är ju punkter som gör att derivatan blir noll. Och för att det här ska bli noll så vi kan använda antingen den där eller den där. Vi ser att från täljaren till den här funktionen derivatan är noll om den är. Så f' av x är 0 om vi har den här att x kvadrat minus 4 är lika med 0, vilket ger att x är lika med plus minus 2. Vi adderar 4 till båda led och sen tar vi roten ur. Så plus minus 2 är nollställen. Och då kan vi skriva den här, vi har den här, vi kan skriva den som x plus 2 gånger x minus 2 genom 2x kvadrat. Så det här är har vi faktoriserat den här. Ni kan multiplicera ihop det här och se att det stämmer. Så då ser vi kritiska punkter. Då behöver man veta de här kritiska punkterna här. Vi har ju kritiska punkter. Man kan ju säga att den här punkten här, där den här linjen skär x-axeln, det får vi om x är minus 2. Så där är minus 2. Och för x lika med minus 2 så har vi en punkt och en kritisk punkt på grafen här. Så att den ligger där. Så att den här vår graf måste gå igenom den här punkten.
och sen ska den bära av neråt igen. Så det ser ju ut kanske som ett maximum där. Och sen har vi på samma sätt, här borta så har vi ju plus 2 här. Och där så får vi en punkt här uppe. Vi kan ju sätta in de här plus och minus 2 här. Om vi sätter in plus 2 i funktionen så står det ju 4 plus 4 plus 4. Det är 12. 12 genom 4. Det är 3. Så att den här värdet här uppe är 3. Om vi sätter in minus 2 så blir det 4 minus 4 plus 4. Så det är 4 genom minus 4. Så det här är det minus 1. Så att, och då har vi någonting som till höger så ser det ut som kanske ett minimum och till vänster har vi ett maximum.